Hej och välkommen till Bara Gjort, min serie om båthantering. Nu ska vi prata om att lämna en brygga med spring. Och det är en jättebra sak att känna till hur man gör. Eftersom i vissa lägen så kanske vinden stökar till det för en och det här är ett väldigt kontrollerat och bra sätt. Överhuvudtaget att hålla på och köra med linor tycker jag är superbra. Men det kommer en liten film sen hur man gör i verkligheten. Men nu ska jag först gestalta det här vid bordet. Och då är det här som vi har till vårt förfogande. Här har vi vatten fram hit till där bordskivan slutar. Och här, den här träkanten här, det är alltså kajkanten. Och här är det en liten ring som man kan använda för att stoppa en lina i. Och här ligger nu våran båt förtöjd. Och vi har alltså en stor båt framför och vi har en stor båt bakom och så blåser in i bryggan. Och då är det ju jättesvårt att komma ut. Men då är det här ett superknep. Så först ska jag förklara vad det är som är så att säga själva den kraft som vi kommer att arbeta med nu. Och det är det som jag kallar för propellerströmmen. För här är ju då mitt roder. Och när jag kör båten framåt så roterar propellern här framför rodret och skickar iväg en stråle med turbulent vatten längs med rodret. Och den strålen kan jag ju då styra med hjälp av rodret. Så om man tänker sig att jag här nu kör framåt, att båten ligger alldeles still. Jag kör framåt. Propellern snurrar utav bara 17 där inne och skickar ut jättemycket vatten längs med rodret. Då kommer ju det vattnet att börja göra så att båten trycks utåt. För det kommer ju att trycka sig mot bryggan och alltså trycka ut båtens akter. Så det är den kraft vi nu ska laborera med. Men för att inte båten när vi kör framåt ska köra in i den här båten framför så ska vi se till att den ligger still. Så då gör vi så här. Vi sätter en lina och en knape fram i fören. Drar den till någon knape eller ring på bryggan ungefär midskepps. Sen tar vi tillbaka den till båten och lägger den ett varv runt knapen. Och man måste ha den ett varv runt knapen. Man kan inte bara hålla i den därför att det kommer att bli ganska så starka krafter här så att man behöver kunna hålla i den. Sen för att inte skada båten i det här läget så tar vi några fändrar så lägger vi dem här i fören så långt fram vi bara kan och så tjocka fändrar som vi bara har. Och sen har man en person placerad här för den har en nyckelroll i avslutningen av det här projektet så man kan inte göra det här ensam. Nåväl, nu är vi riggade. Vi börjar köra framåt. Och när linan är sträckt, jag kör också hela tiden in mot bryggan, jag svänger in mot bryggan. Men när linan är sträckt, då kommer det här att hända. Att båten kommer ju inte att kunna komma längre fram än vad linan tillåter. Medan propellerströmmen kommer att börja då trycka mot bryggan. Så att båten kommer att så sakta ligga och tugga ut sig. Så här. När man har backat tillräckligt långt och man kommer ju egentligen inte ända ut så här för då kommer ju fören, då liksom finns det ju ingen fänder i världen som kan hålla emot. Men man kan i alla fall komma en bra bit ut så att man har kommit gott och väl förbi den båten som ligger bakom. Då lägger man snabbt om rodret och börjar backa. Och då kommer fören att åka in lite grann mot bryggan och den här linan kommer att slacka och det blir jätteenkelt att dra i den då och dra ut den. Och sen är man ute. Så det vi då har förberett här, det är att vi här har en lina från fören som går till en knape på bryggan. Och sen tillbaka igen till de som står där nu och är beredda. Vi har hängt fändrar längs med skrovet. Och vi har en extra fänder som running fänder där framme som man kan stoppa emellan. Och det jag kommer att göra nu, det är att vi kommer att ta bort även den här linan i axeln som nu är där. Så att den enda linan som finns kvar är den som är i fören. Och då kommer jag att börja köra framåt och svänga in i bryggan. Och det som kommer att hända då är att båten kommer inte att komma framåt, för linan håller den ut.
Men propellerströmmen från rodret kommer att göra att akten trycks ut. Och när akten är tillräckligt långt ut, ja men då börjar jag backa och då drar de in linan. Så då gör vi det nu. Nu hoppar jag ombord. Så, nu börjar jag köra framåt lite försiktigt här. Nu tar jag det riktigt långsamt först så att det ska sträckas långsamt. Och nu är linan sträckt där framme. Nej. Är linan sträckt där framme nu? Nej. Inte, fortfarande inte. Nu är den sträckt. Nu är den sträckt, ja. Då kan jag gasa på lite grann. Och så ser ni vad akten går ut här bak. Så snyggt och prydligt. I can push you. No. Och nu börjar jag backa.